Välkomna allihopa till det här första seminariet för våren 2022 i serien om kulturarv i skolan. Och allra först ut är Sara Chesney från Naturhistoriska riksmuseet som du ska berätta för oss hur du gör, hur ni gör i ert team när ni möter lärare och får kontakt med lärare. Så varsågod, Sara. Okej, men då delar jag skärm då. Börja i den änden. Ta rätt skärm. Man får så många alternativ när man ska dela skärm här. Men nu så. Tror jag det blev rätt. Ser ni min skärm nu? Fina huset och sen så är det vägen. Så är det vägen här, den här E18 som vi pratar om. Och så ligger Bergianska nedan gräsmattan. Charlotte var häromdagen. Ja. Hej allihopa, Sara Chesney heter jag och jag är pedagog på Naturhistoriska riksmuseet. Jag tänkte bara börja med att säga hur jag halkar in på det här. För jag är museipedagog och så jobbar jag med produktion för digitala medier, pedagogiska och material. Och min ingång i det här är att jag är legitimerad lärare i botten. Jag är utbildad 4-9, matte, biologi, fysik, kemi och teknik. Och legitimerad 3-9. Sen är jag vidareutbildad inom e-learning och vuxnas lärande. Och så har jag hunnit med en sväng som egen företagare också. Och är det någon som har någon fråga så får ni gärna mejla mig sen. Så är min mejladress där nere. Så det jag ska prata om idag då, det är det här. Träffa lärare eller träffa elever. Vad vi har utvecklat för koncept för det här med att möta lärare. Vad vi har lärt oss av att ha digitala lärarfortbildningar i ett år, lite drygt nu. Hur lärarna hittar oss och hur vi hittar dem. Och lite grann hur det går just nu och under förra året. Men jag börjar med ett räkneexempel. Man kan ju inte förneka mattelärargenen i sig. Så att jag börjar med ett räkneexempel. Därför att genom lärarna så når vi eleverna. Vi har ju ett rikstäckande uppdrag att nå ut med den kunskapen som finns på museet. Och det har ju alla museer, att man ska nå ut och liksom folkbilda och sprida kunskapen. Och om vi museipedagoger träffar en grupp elever på ett skolprogram så träffar vi kanske 25 stycken och lär och sprider kunskapen en till en. Men om vi istället träffar 25 lärare på en lärarfortbildning och de i sin tur har 25 elever var, så har vi plötsligt 625 elever. Så det blir en fantastisk utväxling och kunskapen från museet når ju mycket längre, når många fler om vi lyckas sprida kunskapen till lärarna. Sen behöver ju inte det ena utesluta det andra, förstås. Kombon är ju rätt trevlig. Det är kul att träffa eleverna också. Men vi har gjort det här online under ett år. Och jag vill bara säga att vi har inte slutat göra fortbildningar på plats. Vi ska göra några sådana också den här terminen. Vi har fått ställa in ett par därför att det är, ja, ni vet, restriktioner och sånt där. Det kom ju lite oväntat fler efter jul. Men så vi har ställt in ett par. Men vi har två kvar som ska bli av under april och maj. Men online är ju jättebra. Fördelar för de som är deltagare är att de får ingen restid. Vi behöver inte ta till någon extra tid för att de ska hinna ta sig till museet, utan man checkar in på datorn. Och det gör ju också att det blir tillgängligt för alla. Man behöver inte befinna sig i museets geografiska närhet. Och det är helt fantastiskt. Det är så roligt att nå så långt som man gör digitalt. När man kör online så kan man ju också hålla det kort. Och lite mer koncentrerat än vad man kanske gör när man kör på plats. Då håller man på längre tid. Det är väldigt lätt att haka på. Bara liksom anmäla sig, få länken. Men ni vet ju, ni hakar ju på här. Det är jättelätt. Och sen är det också, det är lika lätt att hoppa av. Så att om man då tycker att det här suger, så då kan man ju liksom
bara lämna mötet. Det är inte lika lätt att lämna en fortbildning på plats. De brukar hänga kvar, så kan vi säga, när vi har kört. Så det är roligt. Det får man ju se som en kvalitetsstämpel, att det är lika många i början som i slutet. Sen är det fördelar för oss också. Vi kan göra det här på ordinarie arbetstid. Det behöver inte bli några kvällsarrangemang för att sprida kunskapen till lärarna. Vi når fler, vilket är jättehäftigt. Och vi når hela landet. Det är ju fantastiskt. Men det här, hur gör man? Det är det stora frågetecknet som dyker upp när man ska börja. Så här, oj, oj, oj. Det här känns ju jättestort. I vilken ände ska vi ens börja? Vi började nosa på det här med online fortbildning under hösten 2020. Och då hade vi två av mina kollegor hade kört rätt mycket online-visningar med klasser under våren. Så att den grejen hade vi ju, var vi vana vid. Och sen så hade vi tur och fick tag på ett par webbinarievana samarbetspartners. Så att två av dem gästade oss liksom så. Vi höll i det, men de skötte hela det här med mötesverktyget backstage. Och en tredje har vi varit gäster hos istället. Så att så började vi att samarbeta med andra som var mer vana än vad vi var. Och i december 2020 så körde vi vårt första egna webbinar. Och det gick jättebra. Vi skulle testa så där med lärare. Eller innan vi körde det här första egna så körde vi ett test. Och då hade vi två lärare med som testdeltagare. Och sen hela vår IT-avdelning var med också. För att kolla att det funkade med Skype. Vilket vi trodde att det inte skulle göra. Men det gjorde det faktiskt, över förväntan. Så sen vågade vi faktiskt köra ett eget innan vi fick Zoom. Här på bilderna så ser man min kollega Katarina står i utställningen med dinosaurierna. Och sen är det en av våra forskare, Gavin, som är expert på asteroider och asteroidnedslag. Han hade en onlineföreläsning i förra veckan. Där får han precis in en fråga där han tittar ner. Men varför ska man köra online-fortbildning överhuvudtaget? Det behöver man ju liksom tänka till lite. Så här, varför ska vi göra det här överhuvudtaget? Vi gör det ju för att vi har det här uppdraget att sprida kunskap. Vi tycker att det är jätteroligt ju fler som vill lyssna på oss. Ta in det och liksom ta emot det vi erbjuder. Och då har vi också möjlighet att lyfta fram museets forskning. Och dela med oss av våra egna erfarenheter som pedagoger, hur vi jobbar liksom, eller hur vi pratar med elever. Och sen har vi har ett online-utbud. Vi har ju både ett antal lektionsmaterial, men sen har vi också online-visningar som vi passar på då att uppmärksamma att de finns. Vi har utvecklat ett koncept som funkar bra, tycker vi. Och det är ett 45 minuters koncept. Vi börjar med intro, 5 minuter ungefär. När man tar det här första formalien om webbinariet. Ni vet, vi spelar inte in, men välj själv om ni vill ha kameran på och sådär. Presentera museet lite kort. Och sen avsluta den här museipresentationen med antingen fokus på forskningen eller fokus på elevmötet. Sen kommer huvudinnehållet och då har vi som pågår ungefär 30 minuter. Antingen en forskare som föreläser eller en museipedagog som delar med sig av erfarenheter från en utställning. Sen visar vi lektionsmaterial under ungefär 5 minuter. Och sen avslutar vi och skickar ut en massa länkar till allt möjligt. Bland annat nästa fortbildningstillfälle. Så får man in lite anmälningar till det också. Har vi forskning plus lektionsmaterial så är det de forskare som föreläser och en museipedagog som visar lektionsmaterial. Och forskarföreläsning, det har vi kommit fram till passar bäst för lärare i 7-9 och gymnasiet. Och när vi erfarenhetsdelar så är det en museipedagog i en utställning som delar med sig av erfarenheter och en museipedagog som visar lektionsmaterial. Och det här upplägget
passar, tas jättebra emot eller har tagits jättebra emot av lärare i F-klass till sexan. Jag får säga om det går för fort. Nej, det är okej. Vi har lärt oss en hel del, kan man väl säga. Vi har ju kört nu i under förra året, så var det ju 24 eller 25 tror jag tillfällen. Så att då har vi lärt oss en del. Vi började med att ha 30 minuter. Vi tänkte här, lite kort, lättsmält info här. Ja. Men då var det bara 15 minuter från utställningen. Och då var det många som tyckte att det här var lite kort. Det var lite stressigt. Så 45 minuter visade sig vara det som funkar. I alla fall för vårat koncept. Sen kan man ju andra koncept förstås. Men som e-learning-människa så har jag ju med mig att man orkar inte särskilt mycket när man sitter vid en skärm. Man säger att ja, det vore bra om det vore en och en halv timme. Men en och en halv timme framför en skärm blir rätt långt. Man blir ganska trött faktiskt. Starttider är ju lite intressant. Här har vi testat en hel del olika och landat i att 15.00 tidigast om man vänder sig till 1-3 och 4-6. Eller 16.00 tidigast om man vänder sig till 7-9 gymnasiet. Det handlar ju om hur länge de har lektioner. Så att man ska hinna avsluta sista lektionen, men sen så behöver man inte ta sig någonstans. Så då kan man antingen sitta kvar på jobbet eller ja, vill man åka hem så får man kanske ha någon håltimme däremellan. De som är med och håller i det här från oss, det är ju en expert som kunskapsdelar, antingen en forskare eller en museipedagog. Och sen är det en som är värd, en museipedagog, som inleder, avslutar och tipsar om lektionsmaterial. Det brukar vara jag som gör det. Jag tycker att det är fantastiskt roligt. 4 april ska jag vara experten som står i och berättar om människans utveckling. Det blir jätteroligt. Och då är det en annan kollega som får vara värd. Men sen kommer en väldigt, väldigt viktig lärdom som vi har fått med oss här, som vi gärna pinpointar lite. 10-20% av deltagarna har problem att logga in. Alltid. Det är alltid problem med digitala event. Oftast beror de här problemen på att kommuner, skolor eller någon annan huvudman har brandväggar installerade, så att vi kan liksom inte lösa de här problemen. Men bara att vi finns där och liksom försöker gör ju att det känns bra. Så att vi har faktiskt inrättat ytterligare en roll, en teknisk support. Och det här är inte något tekniksnille, behöver man inte vara alls för att vara teknisk support, utan det är liksom man hjälper till vid inloggningsproblem. Vi vet ju, vi har ju ett felsökningsschema, vi har märkt liksom vad är det för något som brukar vara problem. Ibland så undrar man, hör inte eller man ser inte, och då ja, man kollar chatten, och sen har vi faktiskt en mailadress också som de hör av sig till om det blir något problem. I början så hörde de av sig till museets infomail, och då fick de ju panik, de stackars värdskapspersonerna som satt där och fick utan förvarning en massa mail från folk som inte kunde logga in. Så att det har vi slutat med, så därför så har vi den supporten själva. Men det funkar bra. Man får lära sig hur man ska skriva det här. Jag hade ett väldigt komplicerat välkomstmejl med jättelång instruktion om hur man skulle logga in, och då var det jättestora problem. Nu har vi en betydligt kortare, 4 punkter. Här är den här länken. Du kan ladda ner Zoom-applikationen via den här länken. Ibland efterfrågas password och mötes-ID. Pang, sen det har underlättat mycket. Sen har vi märkt att det är 50% ungefär av de som anmäler sig som faktiskt dyker upp. Och det tycker jag, det är ju ett väldigt tydligt tecken på vilket sug det finns efter fortbildning hos svenska lärarkåren. Hur ambitiös man är, hur man vill verkligen. Man söker aktivt efter ny kunskap. Sen vet man ju att lärarvardagen är ju inte riktigt så där schemalagd som det står på schemat, utan det dyker ju alltid upp 1000 nya saker, så man får tyvärr ofta prioritera bort saker, och då är det ju lätt att man prioriterar bort ett sånt här tillfälle.
Men vi är inte ledsna för de som inte kan komma. Vi är ledsna för deras skull att de inte kunde komma. Men vi är jätteglada för alla som kan komma. Och sen kanske någon har reflekterat över att vi har liksom inget upplägg där vi har någon diskussion eller något samtal med lärarna. Utan det är ganska mycket envägskommunikation. Man får skriva i chatten frågor förstås. Men vi har testat det här upplägget också med att man har diskussionsgrupp och då, att man håller på lite längre och sådär. Väldigt få, förhållandevis få som anmäler sig till de tillfällena. Då har det varit kombination, först en forskarföreläsning och sen en workshop där man med diskussion och reflektion. Och då har faktiskt hälften av de som har anmält sig och dykt upp har avvikit efter forskarföreläsningen. Och det tolkar vi som att man är lite trött efter en arbetsdag. Så att då är det perfekt att bara sitta och få inspiration och så får man med sig material som man kan använda liksom, imorgon i klassrummet. För det ska vara värt att hänga med oss tycker vi. Så här. Vi är så himla glada över att de är där, att de tar av sin tid för att hänga med oss i 45 minuter. Det är helt fantastiskt. Så för att alla då ska känna sig inkluderade, och det är jätteviktigt, det är att vi har fullt fokus på det, på online-grejer. När vi har online-fortbildning så säger vi ingenting om kom till museet. Det är inte det som är syftet. Utan syftet är att sprida kunskapen från museet och lektionsmaterialen. För att då får de med sig någonting som är användbart. De får med sig lite fakta och lite tips på undervisnings, alltså tricks och sånt där. Och så får man något med sig, ett material. Det är bara att skriva ut, ta med och använda dagen efter i klassrummet när man har inspirationen uppe. Och så minimerar vi infon om sånt som kostar. Vi har en slide på 45 minuter där vi snabbt går förbi onlinevisningen som kostar pengar. Sist så var det många som var nyfikna på onlinevisningen, och då svarade vi på de frågorna muntligt. Och då var det någon som tyckte att nu var det lite för mycket sälj. Så då tar vi till oss av det och kommer att svara på sådana frågor i chatten hädanefter istället. Hur tar vi in det här då? Hur samlar vi in alla personerna? Museet har ett bokningssystem där man bokar visningar och biljetter till Cosmonova. Och Cosmonova är en kupolbiograf med 259 platser som finns inne på museet. Och där är det massa föreställningar i veckan, så att fem på vardagar och sju på helger och lov. Så att det måste vara ett digitalt bokningssystem för det skulle ju totalt haverera annars. Men alltså, jag tänker att e-post och Excel skulle ju funka helt alldeles utmärkt det också. Och sen vet jag att Simple Sign Up är en gratis tjänst som används när Stockholmsmuseerna anordnar en liten mässa för skolor eller för lärare. Och då använder man Simple Sign Up. Och då är den är gratis att använda så länge inte ens evenemang kostar några pengar. Så. Ska vi se så att jag håller tiden här. Ja, hur hittar lärarna till oss då? Navet i vår kommunikation, liksom, kontakt med skolan, är vår hemsida. Då har vi vår landningssida, den här, skola. Och från den har vi fyra stycken ingångar. Boka besök, välkommen på onlinevisning, hitta material för lektioner och fortbildning och inspiration. Här ligger ju fortbildningarna då. Så klickar man på den där så kommer man till den här sidan. Lära fortbildningar under våren. Vi har delat upp dem väldigt tydligt online eller kom till museet. Det är i alla fall, uppstår i alla fall missförstånd. Att man tror att man kan en på plats grej kan man följa online och vice versa. Och det vet inte hur man ska vara ännu tydligare med det där, men man får väl skicka ett mejl kanske. Så klickar man på online här till exempel så kommer man in på en sida, då ligger alla de här våra online fortbildningar ligger på den sidan. Lite så sammanfattat. Och sen så har varje fortbildning har en undersida. Det blir jättemycket sidor och man tänker gud så mycket klick. Man ska ju minimera antalet klick om folk ska orka surfa runt på en sida. Men grejen är att då kan vi dela de här enskilda sidorna. Kan vi dela i de andra kanalerna som vi använder för att uppmärksamma att vi finns.
Och då blir det plötsligt ganska praktiskt. Så att de flesta går inte den här långa vägen, utan de flesta kommer direkt in på den specifika fortbildningssidan. Lektionsmaterialen presenteras på precis samma sätt. Vi har andra kommunikationskanaler också. För att, som vi länkar från vi länkar till hemsidan från de här kanalerna. Och då har vi vårt nyhetsbrev för lärare, där vi passerade drömgränsen 10 000 prenumeranter. Det är helt overkligt, men det var i höstas som vi gjorde det. Sent i höstas, strax före jul. Så det känns helt galet med så många. Det är jätteroligt. Och sen så finns vi på Facebook, sociala medier. Där har vi sen i höstas också, sen höstterminstarten, en egen grupp. Och där är det 2000 medlemmar snart. Och sen finns vi andra grupper som har mellan 260 000 medlemmar. Man får ju sån utväxling, så det är helt overkligt på det här. När man hittar rätt liksom. Och hur funkar den här strategin då? Jo, men alltså ändå rätt bra. Det här är efter de två första lärarfortbildningarna som vi har haft i år. Vi hade en 27 januari och en 31 januari. Då var Lars och Charlotte med också. Det var ju väldigt roligt att ni var med. Och då ser man i enkäten som vi skickar ut, eller i slutet av fortbildningen, så lägger vi en enkätlänk. Därför att alla vill ju ha presentationen. Men presentationen innehåller väldigt mycket bilder. Och då blir den väldigt, väldigt tung. Så det känns inte helt okej att mejla ut den till folk. Alltså det är 4 meg när man har komprimerat den. Och det är lite tungt för att skicka ut. Så då lägger vi den på hemsidan. Och sen så får man när man har klickat igenom enkäten, och det tar typ en halv minut. Då får man. Då avslutas med att man får länken till sidan där presentationen ligger. Men då när de svarar, så vi får in rätt mycket svar. I måndags hade vi rekord, alltså för en vecka sedan hade vi rekord. Det var 227 deltagare och vi fick in 225 svar på enkäten. Helt galet. Tror att det satt mer än en vid flera datorer, så tror jag att det var. Därför att det var en del av de här som var oss själva också, de här 227. Men i alla fall. 32% säger att de får infon från lärarbrevet. 31% får från Facebook. Och 17% får från vår hemsida. Så det är 80% som hittar oss den vägen. Och sen tipsar man varandra också. Det känns ju jättekul. Ja, hur går det? Kan man undra. Under förra året så hade vi 24 tillfällen. Vi hade lite drygt 1200 deltagare på de tillfällena totalt. Och deltagarna kom från 84 kommuner och några från Finland. Jättekul. Och de får kryssa i vilken kommun de kommer ifrån när de svarar på enkäten. Så därför så vet vi det här. De kom från Kiruna till Malmö, så hela landet. Och i början av året och i början av varje termin, då är majoriteten med för första gången. Men sen ju längre terminen går så ökar ju andelen som återkommer. Det är ju jättekul. Och vad säger de då? Det här är lite citat. Bra längd, lättsamt och intressant. Bra med distans så alla kan vara med, och toppen att allt material finns tillgängligt i efterhand. Proffsigt utfört och bra arbetsmaterial. Väldigt intressant, bra att se exempel på arbetsuppgifter i slutet. Och då känner man så här, men yes, det är så vi hoppas att det ska vara, och så får vi den feedbacken. Då känns det som att ja, men vi är något på spåren i alla fall. Och hittills i år så har vi 9 planerade tillfällen. Vi har över 1100 anmälda, men då vet man ju hälften ungefär kommer. Vi har genomfört 2 hittills. Jag hade haft totalt 270 deltagare, så det var en för högstadiet gymnasiet med 45 deltagare, och sen så hade de där 227 i måndags. Och vi har redan slagit rekord i spridning, räckvidd. Så vi är uppe i 100 kommuner hittills som vi har nått lärare i. Och alla, från alla län. Det tycker vi är helt otroligt. Jag blir så glad, det är så overkligt. Det är helt fantastiskt. Sammanfattningsvis då.
genom lärarna når vi eleverna. Det är ju, så är det. Lärarna sprider, de sprider, för vi har ingen chans att nå alla. Ett fåtal enkla koncept som kan varieras, eller vi har egentligen ett koncept som vi varierar. Det är bara att fylla på med olika, den här kunskapsdelningen i mitten är det ju bara att variera. Det finns ju hur mycket som helst att ösa ur. Tips är ju att avsätta en person som teknisk support. Vi hade ju inte det från början. Det var väldigt, väldigt, väldigt stressigt för oss som satt och som liksom skulle både prata, släppa in folk i mötet och... För det kommer alltid eftersläntrar också. Och så samtidigt försöka hjälpa dem som inte kom in. Det blev några moment för mycket. Och så räknar med att 50% uteblir. Jag blir jätteglad för alla som kommer. För det är så roligt. De väljer att ta av sin tid för att hänga med oss. Det är ju, man blir bara glad liksom. Och sen om man är aktiv där lärare söker efter kunskap och inspiration. Så hittar de ju till ens. Fortbildningar. Och sen tips, alltså håll ut. Det tar tid att bygga upp det här medvetandet. Vi har jobbat på det här sättet sedan 2018. Så att det tar tid. Man får vara lite envis. Ja. Så är det. Och det kanske är någon som undrar, hur gör vi rent praktiskt? Hur är det att vara med? Men häng med då en gång och kolla. Häng med på när vi kunskapsdelar från utställningarna. Eller häng med när en forskare föreläser. Boka gärna in er på en av varje. Och så får ni se. Scanna QR-koden, det vill säga håll upp kameran, mobilkameran. Och bara framför så brukar det öppnas en länk. Då kommer ni till översiktssidan med alla våra fortbildningar. Och det kostar inget att vara med. Så. Lars och Charlotte, ni har ju varit med, så ni kan ju säga något om hur det var att vara från den sidan. Ska vi recensera dig? Ja, jag vet inte. Det var jättespännande att se det på riktigt. Och roligt att det var så hemskt många lärare som var med. Det var över 200 lärare ju då. Och det var väldigt aktivt och många som frågade. Ja, det var jätteroligt. Tänk mig att 200, nu tog jag fram miniräknaren här, 200 lärare, om alla har 25 elever var, så har vi indirekt nått 5000 elever på det här tilltaget i måndag. Så det är ju helt fantastiskt